Hej allihopa, välkomna till denna kvälls video. Förlåt, jag är lite kissnödig just nu. Förlåt att jag har satt och spelat in video precis nu. Det har hänt så några gånger på min kanal. Det blir en kvälls video, det kan inte se ut som en kväll, men det närmar sig kväll. Ja, så är det. Ja, jag vill bara tack för denna dag. Det var måndag för mig nu, men uppe nu på tisdag. Ja, så imorgon är det tisdag för mig då. Då har jag liksom först handel, sen matte och sen handel igen. Ja, så är det. Så vi får hoppas det blir en bra dag. Ja, och dagen efter det när det är idrott så det är det jag versus idrotten igen. Ja. Ja, för mig är det inget roligt. Nej. Man kan inte gilla allt. Nej, så är det. Ja. Ja, men tack för denna dag. Nu säger jag gilla, kommentera, prenumerera, så bringar jag en del som missar ni aldrig nästa video. Hej då.